Bra vecka va? Den har vi skjutit skarpt i för den här veckan som har varit. Luxury Clearers, fina vinster på Romme. Med upp till Bergsåker, pang pang, Ebony och Corky. Fina, nu slocknar de här grejerna ner här. Vad händer nu då? Vi ska filma på Cupidon och Alorak. Vad fina treor i onsdags. Wittmas seger i Toulouse. Och gå in på letrot.com, kolla på replay. Så går ni till Toulouse lopp 2. Snacka om att äga en bana. Hon såg så fin ut. Vi kan väl länka in det i nyhetsklippet? Ja, det kan du göra. Du kan ju allting, du som är datahacker. Så det blir bra. Balzac gick 3 på Vincennes. Ja, men det har varit mycket fina grejer. Sen vilken vecka var det? Du får ju nästan filma här. På gången. Färjestad idag. Jag kan inte riktigt ranka in chanserna. Ni skulle ju gärna vilja det. Men jag är ju väldigt dålig stalltippare. Men här... ja. Där kommer vi. Den där ska jag bomba med på Gävle. Fick en bit ut i banan spår 6, men den ska jag bara köra med. Hon kändes ruggig. Du får gärna säga namnet. First Love Boko. Ska vara först. Jag skulle inte vilja sitta i ledningen när jag kommer och trycker med henne. Den gillar att bara mata på liksom. Bara. Den blir häftig. Den ska ju vara kul att ta en V7-seger. Det här var offensivt. Ja, bröderna Karlsson i Tystberg. De vill nog ha knockout. Det är de som äger den. Så. Spännande vecka har vi i alla fall. Startkommentarer finns. Startkommentarer finns. Ja, vi kanske skulle ha tagit upp något annat. Jag var ute på Twitter där och sa att alla vi som håller på med travsport, vi ska nog vara stolta. Det är vi som äger ATG. Det ska vi prata om lite senare under dagen eller om det blir imorgon. Jag gör en liten film på det. Förklara vad jag tycker och tänker. Ludde vart ju missnöjd och så vart ju Legolas Twitterliga missnöjda också. Så att, ja, men vi går igenom det lite senare under dagen. För nu ska jag ut och köra fort. Riktigt fin vattnad bana ska jag ut och trycka på. Det kan ju vara att jag kör någon som jag... bara kommer säga nästa sväng. Den här kommer vi gasa på med också. Hej!